Att få in traumalarm med en gravid patient kan vara oerhört stressande för alla inblandade. Detta är såklart ett stort ämne, men det finns några punkter som jag vill att ni ska kunna. Jag heter Björn Ek, jag är akutläkare i Lund och detta är arbete på akutrummet, läkarprogrammet, termin 8. Många har en känsla av att gravida kvinnor är mycket känsliga och att fostret är väldigt utsatt. Så är det inte. Livmodern är en tjock muskel och där inne ligger barnet omgiven av en massa fostervätska, vilket tillsammans ger en bra stötdämpning som skyddar fostret, men även kvinnans organ. Klart att en uterusruptur kan uppstå, till exempel i en våldsam kollision där bilbältet är felaktigt placerat högt upp på magen istället för nere över höften. Men det är som tur var ganska ovanligt. Huvudorsaken till fosterdöd är chock eller död hos modern. Därefter kommer placentaavlossning och sen uterusruptur. Huvudregeln vid trauma hos gravida är att modern ska ha det så bra som möjligt. Detta gäller naturligtvis i alla situationer, men speciellt vid trauma eftersom moderns välbefinnande och fysiologi är avgörande för fostret. För att kunna bedöma hur den gravida patienten mår behöver vi känna till lite om hur fysiologin förändras under graviditeten. Under graviditeten ökar behovet av syre, vilket medför ett ökat andningsdjup och en ökad andningsfrekvens. Detta orsakar hypokapni och mot slutet av graviditeten är det normalt med en koldioxid på 3-4, vilket innebär att till exempel koldioxid på 6, vilket är normalt i alla andra fall, kan vara ett tecken på respiratorisk svikt. Var frikostig med syrgas till dem. Blodvolymen ökar dessutom med cirka 40%, vilket leder till högre hjärtfrekvens samt större slagvolym. Detta gör att kvinnan kan bibehålla normala vitalparametrar trots blodförluster. Detta innebär i sin tur att man kan ha allvarlig fosterpåverkan redan vid lätta försämringar av vitalparametrar. Här gäller att upprätthålla så normala vitalparametrar som möjligt och absolut ingen lågtrycksresuscitering. Ge blod precis som vid andra trauman. Sen ska gravida kvinnor inte placeras på rygg. Detta gäller från ungefär vecka 16 in i graviditeten. Detta orsakar tryck på bena kava och minskar preload. Låt istället patienten tippa den 15 grader åt vänster. Eller skjut utrus manuellt, alltså vänster. Sen har vi det här med RH-negativ och RH-positiv. Det finns risk för RH-immunisering om modern är RH-negativ och fostret är RH-positivt. Om modern då får kontakt med barnets blod vid trauma så bildas antikroppar mot RH och då kan barnet bli anemiskt eller anemiskt vid nästa graviditet. För övrigt vill jag bara säga, ni får röntga gravida kvinnor om det är nödvändigt. Men kontakta alltid kirurg och obstetriker i tidigt skede. Och glöm inte, mår modern bra, mår fostret bra. Tack för mig.